Här hörde vi Nattbrev, en lite folkmusikinspirerad låt kan man väl säga då, med Cirkus Miramar. Ja, om det vore så enkelt. Den, jag tycker inte den låter folkmusikinspirerad. Jag tycker den låter klassisk i mycket i sin produktion och i sitt upplägg. Fyrhändigt piano och fiol i början på den, tror jag. Och ja, det här, den här ska inte jag prata om, för det här är Johan Lindblom som har skrivit texten till den här, och Johan skulle ju mycket bättre kunna lägga ut texten runt den här. Men det är, Johan läser alltid en eller ett par dikter när vi spelar ute, och vi har gjort så från dag ett i det här projektet. Vi har sagt att vi vill leka precis som vi vill splitta det vi gör i. Det låter ju pretentiöst, men vi vill inte, det är inte bara ett musikband det här. Så det här är väl något som kanske är spoken word, eller ja, det är någonting. Och det är också sånt som, det är inte alltid det är lättlyssnat. Nu har vi gjort ett mycket medvetet urval här för den här inspelningen, så att det här är ju våra mjukaste och finaste sånger vi spelar här idag. Men just spoken word är ju kanske svårt för en del, eller svårt, det är något som man inte vanligtvis lyssnar på. Svårt ska man inte säga till. Men det är något som man inte gör. Så Johan drar ju ett lass i det här. Ja, ni har gjort skivor då sedan 1994. Hur många har det blivit? Det kan inte jag svara på riktigt. Det är massor med skivor. Om man räknar alla singlar och maxis och sånt här, så ja, mellan 10 och 15 kanske. Men hur har bandet förändrats genom åren då? För det har väl ändå skett någon form av förändring, kan jag tänka mig, sen starten? Förändringen som har skett är att vi har blivit äldre och gråare och kraftigare. Vi är ett mycket tyngre band än när vi startade. Och ett mycket mer erfaret band. Vi vet ju hur saker hänger ihop nu. Kan meningen med livet, hade vi ingen aning om när vi började. Nu vet vi. Men vet man inte det även som ung, fastän man tror i alla fall det? Då trodde vi att vi visste, nu vet vi. Vi har sett saker i ett förklarat ljus. Och vi är mycket mer cyniska och luttrade idag. Vi var så blåögt naiva då. J'aurais aimé philosopher et de ma vie poétiser toutes ces fertiles années, en attendant leur immobile, qui leur rendra l'amour facile et rayera les temps habiles. Je rêve encore que les jours me donneront l'emploi secours, vivre d'amour, juste d'amour. Faller pudelsnö i dubbelsängen, har jag missat, är det någonting jag sagt? Du är kurvan efter hornhållsvängen, du är misstänksam och alltid på din vakt. Så jag fryser under sidan tecken, kan du minnas om det någonsin har varit vår?
vi köra här utan vinterdäck? Om vi sov här utan rimfrost i vårt hår? Om jag ger dig allt det där du alltid ber om, alla lögner som du borde se igenom, alla söta skämt och smala komplimanger, alla varuhus och tyska restauranger, kan det möjligen bli vår och sommar sen? Det vore underbart med sommaren igen. Blir vår och sommar sen, det vore underbart med sommaren igen. För om jag ger dig allt det där du alltid ber om, det vore underbart med sommaren igen. Vår och sommarscen med Cirkus Miramar. Ni har spelat in mycket skivor, har du ju nämnt här också. Men varit ute en hel del och turnerat också, vad jag förstått. Har ju spelat väldigt mycket. Och på senare år, det blir kanske svårare och svårare. Dels förändras musikscenen ganska mycket. Jag har gått från mycket musik i landsbygden till mer klubbar i större städer. Och musikklimatet gör ju kanske att man inte spelar så mycket längre. Var spelar ni idag då? Ja, idag spelar vi klubbar i större städer. Den kulturen har ju gått från att ställena själva bokar band till att klubbarna bokar sina band. Sen är det ju festivaler fortfarande och det är en del politiskt. Och har ni kontakt med många fans så här mera personligen? Jag tror inte vi har fans till att börja med, ska jag säga. Utan de som lyssnar på oss är väl, de känns som våra vänner är någonstans. Och vi har mycket kontakt med dem, vi pratar med dem. Och vi skapar ju våra saker i dialog med de som lyssnar på oss jättemycket. Och de är generellt sett väldigt intressanta människor, de flesta. Och de känns ju också som människor som man skulle kunna ha hemma en kväll och diskutera livet med. De flesta av dem som man ser, finns ju hur många som helst som är jätteroliga människor eller intressanta människor, kan man säga. Och samtidigt kritiker utav er som band och som företeelse kanske? Ja, stenhårda kritiker. Det finns, vi är rädda för en del av skarptungorna där ute. De är obarmhärtiga i sin kritik. Och den är för det mesta berättigad också. Men jag går ju ofta ut och pratar med några av de människorna som jag vet är, som jag litar på. Och de har ju mycket bättre koll än vad vi har. Ofta på om det är svagt eller om det är dåliga låtval eller om man missar en text. Det finns många där ute. Love.
revolution. Jag har dumpat min moral. När jag somnat framför tvn finns det ingen ungdom kvar. Mauritsson, Peter Stalefors, Stefan Nordlund, Thomas Jonsson, Micke Petersen, Johan Frändberg, Mikael Gustafsson, Charlotta Byberg, Johan Lindblom, Kurt Inghall och Helena Sundström. Där har vi medlemmarna i Cirkus Miramar som har hört här i P4 Live idag. Bengt Pettersson var musiktekniker. Jag heter Anders Järnqvist. Nästa vecka här i P4 Live, då hör vi en livekonsert med Lisa Ekdahl.